Jag vill ge ett miljöpsykologiskt perspektiv på människa och rovdjur. De stora rovdjuren väcker känslor, starka känslor. De väcker positiva känslor och då är det inget problem. Det kan skapa glädje som bidrar till ökad livskvalitet när de rör sig nära den bebyggda miljön. De väcker också starka negativa känslor. Oro, rädsla, att man begränsar sig i sin vardag, inte vågar gå ut. På sikt är det här någonting som bidrar till en reducerad livskvalitet. Det är också någonting vi kan se exempel på från i media till och från. Det här är någonting som viltförvaltningen också möter i sitt dagliga arbete. Hur står förvaltningen rustad att möta människors oro och rädsla? Medmänsklighet, såklart. Men om vi tittar på det här lite djupare så visar det sig att vi vet egentligen väldigt lite om det. Vi har gått igenom den vetenskapliga litteraturen för att se vad man föreslår att man kan arbeta med för att möta människors oro och rädsla. Vi ser att det ofta handlar om att just föreslå olika åtgärder, men det är väldigt lite av det som faktiskt är utvärderat. Det man föreslår är information och utbildning, väldigt vanligt förekommande. Man pratar om att exponera människor för djurarten i frågan. Det är någonting som kommer från psykologin, kanske med exponering av spindlar, ormar. Men också för djurens habitat. Vi kan jobba med samverkan och deltagande som Steve var inne på här inne. Och olika finansierings- och kompensationsåtgärder. Men av de här 37 studierna som vi hittade, där man faktiskt diskuterar det här i förhållande till oro och rädsla, så var det bara 11 interventioner där man faktiskt hade utvärderat det i förhållande till hur människor reagerade. Det var också gjort i väldigt olika kontexter, som ni kan förstå av Steves presentation. Det var gjort med olika vetenskapliga ingångspunkter och olika metoder. Och det gör att vi står med att vi inte har någon samlad kunskap kring det här egentligen. Vi som kommer från psykologin, vi börjar med det här med att försöka förstå oro och rädsla för stora rovdjur. Vad är det här för någonting egentligen? Vad finns det för komponenter i det? Oops. Vi utgick ifrån någonting som kallas för emotional appraisal theory. Vad det går ut på är att det är individens tolkning som bestämmer vår känsla. Betyder att känslorna de uppkommer och nyanseras av individens tolkning av en händelses betydelse. Min upplevelse vill bli annorlunda från era upplevelser. Och att den här tolkningsprocessen är väldigt central för individens respons. Det kan handla om rent fysiologiska responser, beteende eller den upplevda känslan som vi bär med oss inom oss. Vi har genom enkätundersökningar bland människor boende både i rovdjursområden och utanför rovdjursområden kommit fram till den här modellen av rädsla. Där vi ser att en viktig komponent är just den här tolkningen av ett eventuellt möte med rovdjuret. Och där spelar faktorer in som den upplevda farligheten hos djuret, i vilken mån man kan förutsäga djurets beteende och i vilken mån man kan kontrollera sin egen reaktion i en eventuell mötesituation. Men det handlar också om mina egna erfarenheter av att vistas ut och kanske ha sett spår av rovdjur. Och det handlar om den tilliten till man har till myndigheternas agerande i situationer där rovdjuren rör sig ute. Ju starkare tillit, desto mindre rädsla. Så här ser vi också den kopplingen och betydelsen det är mellan hur individens upplevelser och känslor möts av de institutionella strukturerna. Vi ser också sådana mönster att tilliten blir viktigare ju närmare man faktiskt lever rovdjuren.
Vi jobbar också i vår forskning med rent experimentella metoder. Det här är ett exempel där vi tittar på reaktionstider när man får uppgifter att lösa i den här typen av matriser. Uppgiften är att hitta den här haren. Och är det så att det också finns någonting som vi är rädda för i dig, vad vi kallar för stimuli, så blir reaktionstiden längre därför att det upptar våra mentala resurser. Vi måste lägga en del energi på att liksom hålla den här informationen borta om att i det här fallet att det också finns en björn i bilden. Och det ser vi på att reaktionstiderna då ökar för personer som säger sig vara björnrädda i förhållande till den här bilden och så vidare. Men om man översätter det här till ett vardagssammanhang så innebär det att om man lever i en miljö där de här rovdjuren rör sig och man känner oro och rädsla, ja då går en del av de mentala resurserna i vardagen går åt till att hantera detta. Utifrån den här kunskapen om hur oron och rädslan för rovdjuren kan se ut så har vi jobbat med att anpassa och utveckla strategier som förvaltningen kan använda för att möta oro och rädsla. Det är samarbete mellan miljöpsykologi, emotionspsykologi och viltekologi. Vi har börjat jobba med de informationsmötena som man vanligtvis använder sig av i situationer när rovdjur har rört sig nära bebyggelse och människor känner oro. Människor bjuds in och man får information som har tagits fram bland i forskningen. Vi har här jobbat tillsammans med Skandinaviska björnprojektet och Viltskadecenter på SLU. Man kommer, får ungefär en timmes information i det här formatet. Deltagarna som har varit på de här mötena är generellt positiva till det. Man tycker det är en intressant information. Man tycker i många fall att man har lärt sig något nytt på det här mötet. Och man ser också i de flesta fall informationen som trovärdig. Men jag vill särskilt peka ut den här gruppen på en 27% i vårt fall som inte upplevde informationen som trovärdig. Och vi har därför tittat på den gruppen separat i våra analyser. Här har vi ställt frågor före informationen och omedelbart efter. Och vi ser att tolkningen av, i det här fallet, björnen och vargen som farlig och så vidare, den minskar i två av grupperna. Men inte i den gruppen där informationen inte upplevdes som trovärdig. Och på samma sätt så ökar den sociala tilliten, alltså tilliten till myndigheternas förmåga att hantera de här frågorna. Dock inte i gruppen som inte upplevde informationen som trovärdig. De låg lågt både före och efter. Vi ser också samma mönster för den självrapporterade rädslan. Vi har jobbat vidare, försökt hämta in mer kunskap från den traditionella psykologin, se hur man i förhållande till de stora rovdjuren kan jobba med exponering av habitat och också beteendemodellering. Att använda människor som är vana att röra sig med de här djuren som förebilder. Vi har haft möjlighet att göra det här tillsammans med Skandinaviska björnprojektet. I deras forskning så är de intresserade av vad björnen gör när det kommer en människa nära. De ser att björnen ofta sticker långt innan vi ens har hunnit notera att den fanns där. Det blir också tydligt när de är ute och går mot de här björnarna att björnarna rör sig i en terräng där normala vandrare inte skulle välja att vandra. Och det har vi försökt utnyttja genom att kunna bjuda med deltagare när de rör sig mot björnarna. De har fått följt med i terrängen. De har också fått se hur björnen reagerar, det vill säga de ser inte björnen. Och fått en förebild i hur man agerar när man rör sig nära björn.
Vi ser att det här får effekter på rädslan. Man kommer under en dag till fältstationen i Tackåsen. Och man börjar göra de här testerna på morgonen. Och sen så deltar man i en, vad vi kallar en björnvandring och en skogsvandring. Där skogsvandringen då är en miljöpsykolog som har guidat, så ingen information om björn. Vad vi ser är att nedgången kommer när man har deltagit i björnvandringen och det blir ingen effekt av en skogsvandring. Det finns kanske viss potential i det här, men det är inte så realistiskt att tro att vi ska kunna jobba med det här i större skala, utan vi behöver utveckla det vidare. Det hade vi möjlighet att göra den här sommaren uppe i Orsa, där vi hade en grupp som deltog i de här björnvandringarna på samma sätt som jag visade innan. Vi hade en grupp där vi använde vad vi kallar för en simulerad vandring. Vi använde de gamla GPS-spåren för björnarna, men följde och berättade på samma sätt under tiden. Och vi hade en grupp som fick göra en vandring i Orsa rovdjurspark kring brunbjörnshägnen, men med samma information. Att få till den här typen av arbeten kräver en stor samstämmighet mellan vilka behov som finns för att göra saker rätt från ett psykologiskt håll. Att kunna samordna det med den kunskapen man har från ekologin. Och det här betyder mycket tid för oss forskare att samordna oss på olika sätt. Vi har landat i ett antal övergripande psykologiska principer där vi kan kombinera vår kunskap. Första handlar om att möta deltagarens behov. Att faktiskt identifiera deltagarnas motivation och deras behov i situationen. Att relatera den information och kunskap man har till individens tolkningsprocess. Att relatera det till att skapa tillit i situationen, förutsägbarheten, kontrollerbarheten av djurets beteende. Och också diskutera i vilka situationer det är adekvat att ha en förhöjd uppmärksamhet så i förhållande till djurets farlighet. Men också att använda både terrängen och det egna beteendet i det här. Här kommer deltagarna till vårt psykologilabb. Jag tänkte jag kan inte vara komma från psykologin och bara visa naturbilder. Jag måste visa lite mer hur vi jobbar inomhus också. Man kommer på morgonen för information om studien. Vi jobbar ju alltid från att det är ett informerat samtycke. Att man ska delta på sin egen vilja, sitt eget intresse. Instruktioner i hur våra tester fungerar. Man följer med ut på guidningen och kommer tillbaka på eftermiddagen i labbet igen. Vi ser här att vi får en stark nedgång i den självrapporterade rädslan omedelbart efteråt. Det är det som står posttest 1. Men vi ser också att den här effekten håller i sig 3 månader senare när vi skickade hem frågor till folk. Och det är oavsett vilken vandring man deltog i. Folk beskrev också med sina egna ord hur man hade upplevt och vilken nytta man hade haft av att medverka i detta. Och vi hade 75 deltagare och vi fick totalt 65 uttalande om minskad oro och rädsla på olika sätt. Och det här är bara ett. Jag är mindre rädd. Känner att jag kan hantera en björn. Jag vågar röra mig längre ut i skogen. Blir inte skrämd av det minsta som låter. Tvärtom. Jag iakttar och hoppas få se en björn. Stor omvandling. Från rädd till att träffa en björn. Guidningen var fantastisk, bra lärande. Känner en helt annan trygghet att röra mig i skog och mark efter den. Och det handlar om personer som knappt har vågat gå ut ur bilen när man har rört sig i skogen. Man vågar inte gå ut med sin hund i skogen. Man kanske rör sig i skogen, men man är hela tiden på spänn. För att man känner den här oron att möta något djur. Sammantaget från den forskning vi har bedrivit så kan man säga att det finns ett stort behov av kunskap om interventioner för att möta oro för stora rovdjur.
information kan bidra till en sån här minskad oro. Men det är väldigt viktigt att den upplevs som trovärdig och de institutionerna som den kommer ifrån. Exponering och beteendemodellering baserat på psykologiska principer tycks vara effektivt för att minska oro, i alla fall för att möta björn. Men vi ser också att det är väldigt nödvändigt med förståelsen för hur individens upplevelser hanteras i olika situationer och i förhållande till de här institutionella strukturerna. Och att det blir väldigt viktigt för att faktiskt få öppningen att kunna minska de sociala konflikterna kring rovdjuren. Jag hoppas att det här har gett en inblick i det psykologiska tänkandet i sammanhanget. Tack!